Kristna värdepartiet är ett parti som främst syftar till att få ner antalet aborter, vilket är hedervärt. De säger sig också vilja minska det statliga inflytandet. Men om det är så att man bara förbjuder aborter rakt av, så har man ju faktiskt inte gjort de som behöver en abort en tjänst, och dessutom har man ju faktiskt inte effektivt ökat statliga inflytandet. Så det vettigaste sättet att försöka få ner antalet aborter skulle ju då vara att öka tillgängligheten av preventivmedel, öka utbildningen om sex och samlevnad för ungdomar och så vidare. Om det är så att man lägger sig i den individuella kvinnan som behöver ha en abort, då finns det ju snarare en risk att man bara skuldbelägger och att man egentligen inte gör någon större nytta. Så är man intresserad av att minska det statliga inflytandet och är man intresserad av att få ner antalet aborter, så är det ju kunskap och information, utbildning och tillgängliggörande som borde vara det man är ute efter.